Vi ska direkt då kasta oss in till SDC. Och ja, vad kan man säga? Det är väl verkligen en guru på det här med information för hela skogsnäringen. Är det ett bra begrepp till? Som otroligt mycket erfarenhet. Det blir en spännande föreläsning som vi ser fram emot. Men vad har då SDC för vision i frågan? Ja, de vill ju då hålla koll på all data för skogsnäringen. Och SDC är och agerar som skogsnäringens informationsnav. Det är visionen. Så de är mycket det, men de ska fortsätta att växa inom det här. Så jag säger välkommen till Magnus Hedin, som är vice vd och affärsutvecklingschef på SDC. Varsågod. Har vi någon pekmackap här? Där. Guru, det var ju liksom nytt ord. Det har vi aldrig hört någon gång. Det känns lite läskigt också det här med framåt i vision. Vi brukar ju mest prata historia och 60-talet och flottningen i Ljungan och sånt där. Lars påminner mig om någonting som jag berättade för honom när vi såg, jag vet inte om det var sist nu här, att någon hade liksom jämfört STC med en gammal byrå. Liksom. Det är ganska långt från Guru. Det var, jag var uppe på Skogshögskolan, Lantbruksuniversitetet i Umeå och föreläste någon sväng, det var förra året. Så berättade jag om STC, digitalisering, alltså vad vi egentligen gör. Och eftersom vi har funnits i över 50 år så är det väl liksom ingen som tänker på vad vi håller på med. Och då sa en av lärarna där uppe efteråt, fan, det här var ju otroligt intressant. Jag har alltid sett på STC som en gammal byrå. En byrå som står i ett hörn liksom, som alltid har stått där. Och man har aldrig liksom dragit ut lådorna och tittat vad som är i. Jag hade ingen aning om att ni höll på med det här. Så att byrå och guru, det är liksom långt avstånd då. Jag har en bakgrund egentligen som skogsutbildad jägmästare. Jag jobbade mina första år inom skogsindustrin, nästan 10 år på SCA här i Sundsvall. Bytte sen ben lite grann in till IT-branschen. Jag har nu jobbat snart 20 år i den branschen också. Då. Bland annat på VM Data och Acando och STC nu i 15 år, är det väl 10-12-15. Därför tycker jag att jag är hyfsat så här tvåspråkig. Liksom. Jag kan stå och prata IT-språk och prata verksamhetsspråk. Hur många av er är, liksom, karaktäriserar er liksom som IT? Räck upp en hand. Och hur många är verksamhet? Liksom? Det här är ju en konstruerad konflikt liksom, som står i alla böcker, som alla konsultbolag och hårdsäljer på och skrämmer upp oss vanliga människor. Att det här måste ni liksom hantera, annars hamnar ni i skiten. Liksom. Jag tänkte att jag skulle försöka ge någon sorts perspektiv då på hur vi jobbar som är mitt emellan de här två världarna. Och liksom, jag har ju insett nu att STC är ju liksom ett genuint datadrivet företag. Precis det som alla liksom karaktäriserar. Spotify och de här företagen, liksom den plattforms... Företag liksom bygger på data digitalt och vi hade liksom ingen aning om att vi var så här moderna för 3 år sedan. Men nu inser vi det, så vi berättar ju liksom bara vad vi gör. Därför är det svårt att se hur det ser ut 50 år framåt än vi hellre liksom titta hur det såg ut 50 år bakåt på något sätt. Jag kan nämna det här, det är liksom lite intressant. Jag var på samma konferens för 1 år sedan, jag tror att det var den här konferensen. Då satt jag i publiken och så lyssnade jag på en kille från Boliden som var jätteinspirerande. Hur de jobbar med så här fjärrstyrda traktorer nere i gruvorna. Liksom, med Volvo då. Och det där kan väl vi också göra liksom, i skogsnäringen. Det är klart man kan ha användning för en fjärrstyrd traktor och lossa virke. Nu håller vi på att fundera med ett sådant projekt tillsammans med Mittuniversitetet och Volvo. För att då kunna liksom fjärrstyra sådana här maskiner och lossa virke på virkesterminaler uppe i Norrbotten, inre Norrland, där det är svårt att bemanna. Sveaskog är med på det här och är liksom intresserade. Vi hoppas kunna komma igång med ett projekt någon gång 2018, här 2019 årsskiftet kanske. Och då är utmaningen hur man styr sådana här stora maskiner över liksom publika internetet. Då. Sånt kan vi ingenting om på STC, men Mattias kan, eller hur? Ja. Så att... Man kan ju faktiskt lära sig ett och annat, ta med sig någonting och sen komma tillbaka ett år senare och haft lite möten och någonting sådär. Ett tips, liksom, kanske. Jag tänkte prata om SCC lite grann i informationsnavet, så som vad vi gör för någonting. Lite grann om teknologi, pyttelite alltså.
rätt mycket om en hel del om standards. Liksom. Det är det som bygger ihop det här. Och så lite grann om förtroende och slutsatser. Hur kan vi då skiffla information för en hel näring då? Och varför får vi det? STC, informationsnavet, Sveriges viktigaste näring. Viktigaste näring brukar vi säga, eftersom vi vill gärna trycka på liksom mycket pengar skogsindustrin drar in. Det finns ju många branscher som är exporttunga och kanske sexigare och liksom framstår som mera framåt på många sätt. Men faktum är att svensk skogsindustri är ju världsledande och otroligt viktig för vårt samhälle och inte minst regionen. Då. Och vi brukar liksom mer och mer prata om att vi är informationsnavet i den här näringen. Och när vi gör våra kundenkäter, som säkert de flesta gör, då brukar vi liksom fråga, anser ni att STC är det här informationsnavet? Då får vi i stort sett 100% på det. Så att alla som jobbar i den här industrin, i den här branschen, är väldigt bekväma med att vi skyfflar information åt dem då. Vi är alltså inget IT-företag på så sätt att vi hyr ut konsulter. Som Concede till exempel. Och vi är ingen konkurrent i det avseendet heller, utan vi är ju en digital plattform som skifflar information. STC startades 1961. Det är, om vi nu säger att vi är ett IT-företag, så är vi ett av Sveriges äldsta. Vi har sagt att vi är Sveriges äldsta IT-företag. Sen var det någon som sa att vi inte var det, så jag vet inte vad jag vågar säga, men ett av dem i alla fall är vi då. Så vi har hållit på då otroligt många år. Och det här är ju liksom våran bakgrund. Nu pratar man informationsflöden liksom. Förr var det Ljungan liksom och Indalsälven som man flottade virke. Och de här STC och de här föreningarna, de startade sig därför att logistiken var ju liksom inte krångligare än så att man högg ner träden, släppa ut dem på isen på vintern och sen blev det vår och så åkte de ner till havet och där låg fabrikerna och då behövde man liksom sortera upp det här. Man behövde samverka, man behövde märka virket, man behövde liksom ordna upp liksom hela ekonomin kring det här. Och det är det vi egentligen har gjort i över 50 år. Det är bara det att liksom verktygslådan för det här har förändrats och nu är den liksom digital. En tid var det en massa hålkort och innan dess var det helt manuellt. STC startade liksom där borta på Skönsmån. Och då hade man en vit rock på jobbet. Det har inte jag idag. Men ni kanske har det. Men då såg det ut så här. 400 anställda hade man någon gång på 70-talet. Och var ju väldigt liksom framstående, liksom inte bara i regionen utan i Sverige, då, som data driftbyrå kan man säga. Det vi gör, det är liksom inte någonting konstigt egentligen. Vi knyter ihop information om den här råvaruaffären. Massaved, sågtimmer, biobränsle. Det börjar med någon sorts avverkning, en affär egentligen mellan skogsägare och de som ska köpa virket. Avverkas i skogen, transporteras till en fabrik eller en terminal, mäts in där. Och så liksom förbrukas det här då. Och det här kan ju vara då någon skogsbonde uppe i Stöde, en avverkning där uppe, transporteras ner till Tunadal sågverk och sen liksom används det här upp. Det är som det är det vi gör. Och kring det då så finns det olika tjänster för att rapportera in information, ta ut information, analysera och så vidare då. Och i princip kan man säga att varenda träd som avverkas i Sverige, liksom datat om det, passerar STCs databaser. Med koordinat, var det stod, vad det var för liksom växtförhållanden, vem var köparen, vem var säljaren. Så det är en gigantisk mängd information som hanteras och genereras av de här skogsmaskinerna. Och bara en bråkdel av det analyseras ju liksom idag. Men de här maskinerna har haft datorer alltså 20-30 år, 30 kanske, ja. Alltså jättelänge i alla fall. Så att det är det här som är liksom grunden för vår business. Och vi sitter då liksom som spindeln i nät i det här. Och när man då skulle köpa de här datorerna någon gång, då tyckte man att det här blir jävligt dyrt om Sveaskog, eller det som hette Domän då, skulle köpa sina, SCA sina, utan man gick ihop då. Och eftersom man var van att jobba tillsammans utifrån de här logistikflödena så tyckte man att ja, det var en vettig idé. Vi kan väl dela på kostnaden. Sen blev det att man delade på systemen. Liksom hade ett gemensamt system. Idag handlar det väldigt mycket om att dela på informationen. Därför man kanske inte behöver samma system för att jobba ihop idag. I och med att målet finns och man har en standard.
vad det här bygger på, det är att alla är med. Alltså det är jättetrist liksom. Alltså det är någon som sa världens svåraste jobb, liksom, svåraste försäljning, den som sålde den första telefonen. Liksom. Ingen att prata med. Vi skulle ju vara helt liksom, värdelösa om vi inte hade liksom, en uppbackning. Men det har vi. Och vi har i princip 100% marknadsandel. Liksom. Alla är med. Alla stora skogsföretag är med i det här, både som kunder och som delägare i den här ekonomiska föreningen. Och vi jobbar också med en rad andra då, organisationer och företag liksom, som partners. Och det är liksom det viktigaste vi jobbar med, det är förtroendet. Och för SCA då, som ni känner väl till, så är det otroligt viktigt också att små företag som har något litet sågverk här är med. För att all information måste in i det här om det ska effektivisera. Om man bara har hälften eller en tredjedel, alltså då liksom är det inte gott nog. Utan allt måste in. Och vi har också hållit på med alltså IT som tjänst under väldigt, väldigt många år. Det här har ju kommit upp nu, IT som tjänst i samband med molnet. Liksom förtroende, liksom man vill ha en egen databas, en egen driftcentral. Så där. Men för våra kunder så har det aldrig varit något problem att liksom vi har byggt ett system som har legat och ligger i Sundsvall än så länge. Och vi tillhandahåller det som tjänst med service, support. Och i och med att de använder liksom våra grejer så signalerar det också förtroende. Man kan lita på det här då. Och vi tar betalt och har alltid tagit betalt liksom som en prenumerationstjänst. Liksom långt, långt före något Spotify då, eller Office 365 liksom kom. Fast vi visste ju inte att det var så innovativt. Vi har bara liksom inte reflekterat över det. En drivkraft då för vår utveckling, det är då IT-världen. Nu jobbar vi rätt mycket med Microsoft, får liksom mycket inspiration därifrån. Och det är ju liksom en värld som har ett ganska liksom högt tempo. Man måste ju sålla rätt mycket för att veta vad man ska liksom plocka ner av alla möjligheter som finns. Och den andra drivkraften, det är ju bioekonomin då, skogen. Liksom, vad händer där och vad är det för liksom rytm, nya affärer? Hur förändras den branschen? Liksom. Någonting som händer här just nu, det är väl liksom att man funderar på vad ska man tillverka istället för tidningspapper på typ Ortviken eller andra fabriker. Man försöker ställa om i produktionen och då kan man ju tänka sig då att det blir ett behov av liksom ny typ av råvara kanske. Och hur liksom produktutvecklar man en stock, liksom, tänker ni? Hur kul är det? Jag är produktutvecklare på stockavdelningen. Men det är ett grej som man kan göra, det är deras information då. Och information om var den kommer ifrån, information som stöder spårbarhet mot miljöcertifiering. Man kan liksom ge information om fiberegenskaper så att man kan liksom köra fabriksprocesserna effektivare. Det är en massa med grejer som man kan göra liksom bättre för efterkommande led. Ända ut till exempel till Ikeas hyllar och för till exempel hyllan Ivar. Som bland annat passerar, tror jag, SCA och lite Bollstasågen och ut här i skogen någonstans. Och där är också Sverige och STC världsledande i och med att varje egentligen sån här skogsprodukt kan spåras tillbaka till källan då, där det kommer ifrån. Det har vi liksom en fördel och då är det lätt för våra kundföretag att stämpla liksom FSC eller PFC miljömärkt på det hela. Idag ser vi ut ungefär så här. Liksom, vi hanterar ungefär virkesvärden för 70 miljarder per år. Det är liksom ganska mycket pengar. Men vi är inte mer än vad det nu står någonstans, drygt 100 anställda och omsätter 190 miljoner per år. Så vi är liksom ett litet företag men liksom hanterar en stor mängd information, va? Stora värden. Och det är inte så många som jobbar på New York-börsen heller, men det är jättemycket värden som omsätts. Runt 3000 skogsmaskiner, 4500 lastbilar liksom finns i det här nätverket. Vi har en kundtjänst som hanterar runt 20 000 ärenden per år. Och just nu bygger vi om vår plattform då för drygt 300 miljoner, alltså systemplattformen. En grej som vi har gjort under det senaste året bara, det är att vi har startat en fjärrmätningscentral på STC. Det är liksom, du nämnde det här, fjärrlandningsflygtorn. Liksom. Det är inte samma sak, men det är någonting ditåt. Och istället för att man alltså ute på varje fabrik har personal som mäter virket och hur, liksom, hur mycket som kommer in på fabriken så centraliserar man den processen
Liksom, man sätter, monterar kameror ute på industrierna och terminalerna som tar bilder på olika sätt. Och sen då centraliserar det här till exempel på STC. Och i och med att man gör det kan man då planera arbetet på ett helt annat sätt. Då. Och vi jobbar då bland annat Stora Enso och Billerud Korsnäs. Och ungefär 20% av all massaved i Sverige mäts idag då på det här stället här på Skepparplatsen. Och det är efter 12 månader. Och vi har anställt ungefär 25 personer som är helt nya jobb. Och då får man en kraftigt ökad produktivitet, ungefär 10 gånger. Liksom, som det, så här, dubbelt bara på en gång och sen upp mot en 10 gånger kanske med digitalisering. Och vi tror väldigt mycket på machine learning där. Det är ett exempel. Ett annat exempel som är liksom intressant också ur den här miljöaspekten, det är något som vi kallar för krönt vägval, som i stort sett alla skogsföretag idag använder. Det är att mer än 2 miljoner virketransporter går ju då per år då från skogen till fabrikerna. Och den här systemlösningen då beräknar den optimala vägvalet. Det är som en hitta.se. Fast man väger också in miljöaspekter, säkerhetsaspekter. Vad får man köra med såna här bilar på vilka vägar då? Och det gör att det behöver inte bli något tjafs på liksom vad man ska få betalt för. Och det blir liksom då bra ruttningar för de här tunga och ibland farliga transporterna. Och det här är jäkligt bra då. Baseras på Trafikverkets nationella vägdatabas. Och det köps ungefär virkestransporter för ungefär 8 miljarder per år. Så liksom 1% besparing då, det ger liksom 80 miljoner. Och det tror vi att vi kan fixa, ja, naturligtvis. Så att det är stora pengar det blir på små procentsatser eftersom det är mycket, så mycket volym vi hanterar. Okej, okay. Hur ska man då kombinera daglig drift och lite innovation då? Vi förvaltar i vårt system nu som heter Viol, Virke Online. Vi utvecklar ett nytt Viol, Viol 3 då, en ny plattform som ska gå live 2020. Och då funderar vi liksom med framtid att starta något vi kallar för STC Labs. Det här är ju liksom egentligen mer en idé än så länge, men när vi har liksom pitchat den här idén bland annat här, så är det så här, fan, det där är ju bra. Vi borde ha ett sånt här labb där man kan liksom jobba med all den här datan som finns, skapa nya tjänster, testa, prova. Så att vi kommer sannolikt att ta ett steg och sätta upp den här miljön höst, början på nästa år, där vi kan jobba med innovation tillsammans med partners. Och redan nu så liksom har Microsoft sagt att de är med. Forskningsstiftelsen Skogforsk, och sen så har vi en diskussion med er då på Mion. Och det tror vi är bra att liksom genom öppna API-er, integrationer mot den här datat som redan finns här, erbjuda möjligheten för andra företag att skapa tjänster också då. Och varför på STC? Jo, vi har extremt stora datamängder, vi har liksom en digital mognad och ett nätverk då som funkar. Så att vi liksom går ju då från någon sorts IT-företag via någon sorts informationsnav och vill ju vara någon sorts digital plattform i det här. Det funkar än så länge. Om man då funderar på teknologi, alla har sett såna här Gartner-kurvor, liksom, vad kommer? Och liksom det, man är ju bara stressad om man ska läsa vad man ska göra i år. Liksom. Är det Bitcoin eller är det deep learning eller vad är det liksom? Och just nu. Och, alltså, problemet är ju inte att det finns för lite grejer. Problemet eller utmaningen är att det finns för mycket grejer. Man måste ju veta vad man ska plocka ner. Och konsultbranschen är ju världsmästare på att hoppa på dem där och säga att det här behöver ni. Liksom. Det här måste ni ha. Gör ni inte här sitter ni i skiten. Skogsbranschen är en ganska hög tekniknivå och har alltid varit det. Därför att man varit så oerhört kostnadsmedveten. Man jobbar på olika företag med drönare. Man använder röntgen för att röntga stockar för att göra bra sorteringar in mot fabrikerna. Så det händer ganska mycket saker. Och vi bygger då på en teknik från Microsoft, Dynamics 365, Microsoft Azure och deras kognitiva tjänster. Det är det vi liksom bygger på då. Och det här kommer ju ge en bättre plattform för oss att jobba i framtiden. Men liksom, det är inte här som är liksom grejen, utan vi tror ju liksom att det här med standards är grejen. Vill man sitta i det egna företaget och utvecklas, eller vill man jobba med andra? Hur fan ska man liksom kommunicera? Känner ni till Metcalfe's Law? Någon som har hört talas om det här? Det handlar ju om att liksom värdet för sådana här nätverk ökar ju proportionellt med hur många som är med då. Lite nytt, ingen nytta, en telefon, dubbel nytta, två telefoner, ganska mycket nytta med så här många telefoner, jättemycket nytta liksom, om alla är med och kan prata och de fattar. Vi menar ju att om man håller en standard, vilken vi då är med och förvaltar oss framför skogsbranschen, så kommer ju då
STC att kunna liksom mångfaldiga informationsutbytet mellan sådana här typer av affärer som jag visade i början då. Och värdet ökar ju med fler som använder det här. Alltså måste man få många användare, man måste få många användare fort. Eller åtminstone inte att de lämnar då, när de väl är med. Så därför standardisering är liksom början på all digitalisering om man nu ska jobba över företagsgränser och jobba ihop. Man måste kunna snacka och liksom, det är en teknisk fråga. Det är en ganska tråkig sak att hålla på med tycker jag. Men det måste liksom komma sig överens. Liksom. Det är, så här ska det se ut. Det blir jättesvårt om man börjar i den tekniska änden. Man måste ju fatta liksom affären för att kunna fundera på vad är det vi ska utbyta för information. Och sen måste man liksom nagla fast det ända ut till liksom minsta decimalen. Ett ganska tråkigt, hårt jobb. Liksom. Men det måste göras. Och vi jobbar då med en standard som heter PAPINET som är en global standard för elektroniska dokument inom pappers- och skogsindustrin. Bland annat, det finns en annan standard för att kommunicera med skogsmaskiner och så. Men det här är en viktig del. Okay. Och då kan man ju fundera då. Vi har hållit på över 50 år. Det finns teknologi. Det här kan ni köpa överallt. Vem som helst kan köpa det. Vem som helst kan ju liksom bygga upp ett STC imorgon. För sopbranschen eller gruvbranschen. Vad vet jag. Vad som helst. Standards liksom. Ja men det måste man. Det fattar vem som helst. Man måste kunna prata. Men liksom förtroende. Hur liksom hänger det ihop? Det här är liksom förra veckan tror jag. Eller typ förra månaden och sånt där. Någon som inte liksom har märkt diskussionen. Vi får väl höra ministern lite senare idag då, liksom, men kring kan man lita på Facebook? Vad händer med mitt data? Har de sålt bort datat? Liksom? Vem kan man lita på liksom, i det här? Förtroendet liksom, för att gå med i sådana här sammanhang, börja jobba all in i det här, det är ju A och O. Va? Och liksom, här kan man ju fundera när man ger sig in i sådana här plattformar och antingen som privatperson eller som företag. Vem äger datat? Vad händer med datat? Liksom? Finns det liksom tydliga avtal? Framförallt begripliga avtal. Vad har jag liksom gått med på? Vet man det? Och liksom, men, eller finns det andra sätt? Liksom? Hur ska man se? Och i vår värld så har det här funkat för samverkan i liksom över 50 år. Och det är då att STC drivs som en ekonomisk förening. Det är en del som tycker det är lite töntigt. Så här, jävla skogskonsum eller vad fan är det för någonting? Liksom. Fan vad trist liksom. Jaha, ni går hem klockan 4 ni. Jaja, ni jobbar på en ekonomisk förening. Det visar sig då, liksom, inte minst när det gäller förtroendefrågorna här. Det här är liksom fan briljant. En ekonomisk förening, det är, målet för den är ju liksom att skapa nytta för medlemmarna. STC är medlemsägd, det ägs av kunderna. I stort sett alla kunder är delägare. Och då kan man ju fundera när alla vill starta balla innovativa affärsmodeller. Ni vill ju starta det, hur? Bron och Mio. Jag måste starta innovativa affärsmodeller. Man kanske ska titta bakåt och fundera, finns det redan affärsmodeller, organisationsformer som man skulle kunna aktivera som passar klockrent in i det här? Inte minst med tanke på förtroendefrågan. Vad fan händer med mitt data? Liksom. Om ni sitter liksom nu och är oroliga för vad ni har lagt ut på Facebook, liksom. Skulle inte ni vilja kunna dra in nödbroms? Vänta nu, jag vill ta tillbaka det där. Det var fan inte så jävla smart liksom, att lägga ut när jag var på krogen här lördag natt. Det kan ni inte göra. Det kan man göra i STC. Ja, inte just det kanske, men någonting ditåt. Så att STC är ju en plattform, infrastruktur och standard som ägs av kunderna. Och det gör att branschen litar på den här informationen. Alltså siffrorna som kommer ut är kvalitetssäkrade. Det är liksom en stor del av vårt uppdrag. Det är inte att bygga IT-system utan det levererar kvalitetssäkrad information. Och det är därför liksom det funkar bra. Sista då. Som jag tror då. Här kan ni läsa. Det är liksom den moderna branschen liksom. När man går ihop och liksom, börjar jobba mellan företag, liksom, prata ekosystem och plattformar. Då måste man liksom fundera och tänka efter. Gartner lyfter det här nu. Det är liksom ganska, vi tycker att det klockrent passar in på det vi håller på med. Och återigen, liksom, tiden har kommit kapp. Liksom, det här har vi vetat jättelänge. Liksom. Och kanske är STC mer modernt än någonsin.
Liksom, det här var en bok som jag läste förra veckan, Platform Revolution. Det handlar just om hur ska man jobba med affärsmodeller och teknologi i en digital värld där man ska jobba tillsammans. Hur skapar man förtroende? Hur jobbar man med de här frågorna? Och liksom, jag tycker att ja, men, det är bara bocka. Liksom. Det har vi gjort i 50 år. Fast liksom, nu har prylarna kommit i kapp. Men tänket, affärsmodellen, sättet att jobba tillsammans, det har funnits förut. Och så liksom börjar det här nu mötas då. Så att, kan du säga så här, det första jag tycker man ska göra, det är ju fundera liksom kring affärsmodellen. Alltså, tänk liksom inte bara ny innovation, jag ska göra en startup, liksom. Jag ska bli miljonär, det ska vara exit om 3 år och 20 miljarder ska jag ha Microsoft. Det kanske de flesta tänker så. Jag gjorde en startup för 18 år sedan. Jag blev inte miljonär. Jag blev inte fattig heller, men det var en bra erfarenhet. Men det kanske finns andra saker att fundera kring affärsmodellen, kring förtroende, långsiktighet och liksom, vad vill man med det här då? Då kanske man får med sig folk också. Det andra är att det finns samordnade, standardiserade processer som man överhuvudtaget liksom kan jobba kring och ha nytta av det. Ska alla olika, då blir det alldeles för dyrt. Det märker vi när vi bygger system. Ett stor del av vårt arbete är att harmonisera arbetssätt. Och det är fan inte lätt att få en smålänning att göra på samma sätt som en norrlänning. Liksom. Alltså, så här gör vi i Växjö. Så här gör vi i Piteå. Och så ska man liksom bygga ett system som hanterar det. Då. Men det måste det vara för att det ska bli kostnadseffektivt. Och det tredje, liksom, tekniken är inte problemet. Det, liksom, det bara finns, det bara att köpa. Så det sista då, vi tycker att liksom, STC är liksom bra positionerad som digital plattform, har varit det och har liksom stora möjligheter framåt. Vi liksom vill ju trycka på samordnade processer och standard. Och sen då att det är affärsmodellen, styrningen och förtroende som avgör kraft i den här förändringen. Vill man gå med, vill man gå all in, får man liksom effekt av det. Annars tar det sån jäkla tid liksom. Och det är det här man måste då liksom satsa på då. Mm. Det var det. Frågor? Mm. Tack så mycket. Ja, frågor från publiken. Vi släpper in er direkt tycker jag. Någon som, vad säger ni? Guru eller byrålåda? Har vi en hand? Där har vi en fråga. Det kommer en mikrofon här också så hör de som lyssnar på nätet också. Har du märkt någonting från dina uppdragsgivare eller partners att man efterfrågar data kopplat till miljöparametrar och jag tänker framförallt liksom klimatförändringar och klimatförändringar som kan påverka logistiken och möjligheten att transportera virket från skogen till där du processar det. Såna här dagar som det är nu det är klimat, du kanske fryser på natten och du kan köra maskinen någon enstaka timme på morgonen. Sen så fort dagsmajan kommer igång så är det kört. Jag tror man kan räkna med framöver att kommande klimatförändringar kommer att kanske försämra möjligheten att köra maskiner på bärighet i skogen och bärighet på skogsvägar. Ja, jättebra fråga. Vi har inte direkt fått den frågan än och just nu. Men det är klart att eftersom alla transporter på ett eller annat sätt blir liksom ruttade från de här plattformarna vi har och Big Data liksom syftar till att lyfta in information liksom, och dra slutsatser. Så det är klart att det här är en öppen grej för att kunna gå vidare med. Man skulle kunna tänka sig att man gör öppna API-er ut mot liksom, nya företag som vill starta upp, göra appar liksom, och till exempel konstruera den tjänsten. Se om det finns. Vi har diskuterat på STC att STC skulle kunna funka som ett skyltfönster ut mot våran bransch. Med, alltså det är typ ett, vad heter de här? Apple Store eller vad heter det nu? Google Play och ja. Alltså varför inte genom öppna API-er ge möjlighet att bygga de tjänsterna? Så att det är ju liksom tekniken, man fattar hur det skulle kunna funka. Det är klart att det är nytta med det. Man kan också tänka sig att alla de här skogsåkarna rapporterar in olika saker. Man tar in information från de här systemen i bilarna, vad heter det, CAN-bus, och liksom kör runt det och drar slutsatser. Så att det vår verksamhet har kretsat väldigt mycket kring den här virkesaffären va, tills nu. Och nu tror jag att det här skulle kunna explodera liksom, och bli massor med tjänster. Och det är också en anledning till varför vi är här och varför vi vill prata med Mittuniversitetet och också kunna fundera på så kan man skapa nya affärer kring STC. Antingen nya affärer på samma liksom, information eller kan man lära sig någonting om den här affärsmodellen
och liksom bidra till att skapa nya SDC i andra branscher, vad vet jag. Vi får fler, se om ni får ändra er vision lite grann där, om ni blir någonting mer än bara inom branschen. För är det någon fler fråga från publiken? Där har vi. Hej, jag är lite nyfiken på hur ni jobbar med transparensen på data mellan kunderna. Mm. Är det så att var och en alltid håller på sitt och att ni skiljer det, eller kan man använda det här datat till att dra slutsatser, samordna transporter eller vad det kan vara? Nej, alltså det där är ju det där är liksom det viktigaste allt. Alltså otroligt starkt med integritet, informationssäkerhet och åtkomst. Så det är liksom helt åtskilt. Särskilt nu i GDPR-dagarna så är det jätteviktigt att man bara liksom har tillgång till den data man ska ha tillgång till. Normalt sett så är det ju, hanterar ju vi affärer, överenskommelser, och då är det köpare och säljare av olika skogsråvaror eller transporter som de naturligtvis får se det de är inblandade i. Så liksom allting annat är liksom särskilt. Det finns också en aspekt när det gäller konkurrenslagstiftning som vi måste ta hänsyn till, och det är ju då att vi får ju inte liksom på något sätt visa pengar, affärer som på något sätt verkar menligt för konkurrensen. Så att vi är otroligt noggranna på att hålla isär det. Och det är ju också en förtroendefråga. Alltså man kan ju tänka sig så här att skulle den möjligheten liksom föreslås att man visar information som skulle kunna leda till saker, det är klart vi skulle göra det om våra uppdragsgivare tycker det är en bra idé. Det är liksom, jag nämnde för, jag tror det var Mattias här om veckan, att liksom, ofta är det en ganska lång förankringsprocess i vår affärsutveckling, för det är så många som måste liksom vara komfortabla med det vi håller på med. Då. Men när man väl har satt ner foten, då säger man ofta så här, ja, men vi kör en pilot på SCA ute i Portviken. Och sen så går den ett år, 6 månader, och sen tycker jag, ja, men nu kör vi ut det här. Och så är det 200 fabriker som använder det. Så att skulle en sån idé komma upp, man hittar någonting man vill jobba med, då testar man det och liksom, sen kör man. Så det. Vi är till exempel inte någon sån här, ingen marknadsplats för köp och sälj av skogsråvara. Kan man ju tycka liksom, kanske vore det första. Och det har gjorts många sådana försök. Men liksom, tiden kanske inte har varit mogen än. Men det där kommer säkert komma inom 5 år. Då är det sannolikt att vi får det uppdraget att liksom härbärgera en sån, kan jag tänka mig då. Vi har tid för ytterligare en fråga. Ifall någon sitter här framme. Mm. Ja, ni pratade om en eventuell ny satsning. Ska vi kalla det för innovationshubb eller någonting i den stilen? Vad hade ni tänkt er där då? Blir det, skulle man kunna tillgängliggöra åtminstone historiska data för att bygga gränsöverskridande applikationer till exempel? Ja, alltså, så här var direktivet från vår styrelse liksom, när vi höll på med budget i oktober, november. Det var att nu ska vi fokusera på att bygga nya plattformar, nya violsystemet. Liksom, lägga allt annat åt sidan. Möjligtvis får ni hålla på med viss konceptutveckling och tänka någonting som vi sen kanske ska genomföra. Och ett sån tanke var ju det här med ett labb då. På något sätt att skapa en plats, en testmiljö där man då kan, ja, kanske bjuda in företag, partners, bygga nya tjänster då. Och hur ska man göra med datat då? Ja, alltså naturligtvis måste man avköna det på något sätt så man inte kan spåra det till vilka affärer det kommer ifrån. Men det var som liksom en idé bara till för några månader sedan. Men när vi har presenterat det här så är det liksom massor med företag som säger, fan, det där vill vi vara med i. Tillgången till all skogsdata som finns då. Så att vi har nog liksom börjat omvärdera det. Så vi ska ta upp det här i styrelsen i juni och fundera, vad gör vi av det här då? Mittuniversitetet, ni är ju positiva. Bron tycker att det här är en bra idé. Och många tycker liksom att fan, här finns ju varenda träd, varenda virkestransport, varenda fabrik. Alltså allting finns här i de här databaserna. Så att, liksom, vi har nog inte funderat klart på hur skulle det organiseras. Och det är väl en fråga som vi också tänker att vi ska dels snacka med Mittuniversitetet lite grann. Hur skulle man kunna sätta upp en sån här sak? För alla pratar ju om testbädd nu. Alla pratar om innovation. Liksom. Vi har också då tagit en diskussion med Microsoft att de kanske skulle kunna gå in och sponsra miljön. För de vill också, här i Sverige är de ju mest säljare. Det är inte så många som liksom vet hur man använder grejerna, tänkte jag säga. De vill också ha någonstans att testa saker. Så att vi får väl se. Samtidigt måste vi då återigen då utifrån frågan där bak då liksom skydda informationen. Vi kan liksom inte bara lägga ut
SCA:s information liksom öppet då, utan det måste vara något format som är liksom användbart. Och hur ska det då ordnas för att kunna liksom skapa nya företag och tjänster? Det är väl det som är frågan. Vi får se. Spännande. Resan fortsätter och kanske att ni får prata på lunchen här också och hitta nya idéer. Vi vill säga stort tack till dig genom några riktigt snygga kottar. Ja, men tack, det var ju schysst. Både miljötänk och innovation. Tack så mycket Magnus, och vi ska rigga om här. Tack så mycket. Tack.